Nu ska vi förflytta oss 2000 år tillbaka i tiden. Och vi ska till ett litet land som ligger långt härifrån. I det landet bodde en ung flicka som hette Maria. En dag hände något väldigt märkligt. Maria mötte en ängel. Det var Guds ängel som berättade för Maria att hon skulle föda Guds egen son och att han skulle heta Jesus. Maria blev förvirrad. Men hur ska det gå till? Jag har ju inte varit med någon man. Jag vet, Maria, men för Gud är ingenting omöjligt. Maria skulle snart gifta sig med Josef. Hon berättade för honom att hon skulle föda Guds son, trots att de inte hade gift sig ännu. Josef blev också förvirrad. Men Josef var en snäll man och han lovade att ta hand om Maria. Precis innan Maria skulle föda sitt barn bestämde kejsar Augustus i Rom att alla människor var tvungna att skattskrivas. Det betydde att alla var tvungna att resa till den stad som en släkt kom ifrån. Och Josefs släkt kom från den lilla staden Betlehem. Maria och Josef begav sig till Betlehem och när de kom fram var det dags för Maria att föda sitt barn. Men det fanns ingenstans där de kunde bo. Till slut hittade de ett litet värdshus. Det är fullt här, ser du. Ser du inte det står att det är fullt? Fast vi har ett stall, har vi. Om det kan duga med ett stall kan ni få bo där. Maria födde sitt lilla barn i stallet. Några herdar vaktade sina får på en äng i närheten. Och de fick möta samma ängel som Maria hade mött. Ängeln sa till herdarna att de skulle gå in till Betlehem och titta på det nyfödda barnet eftersom han var Guds son. Herdarna gjorde som ängeln sa och när de såg Jesus i stallet förstod de direkt att ängeln hade talat sanning. Den natten tändes också en stor, stor stjärna på himlen. Och i ett land i öster bodde tre mycket visa män och de fick syn på den här stjärnan. Har ni sett en sån stor stjärna på himlen? Oj, en sån stjärna? Det måste betyda att det har fötts en kung. Vi får gå till kungen. Men kungar bor ju i slott och slottet ligger ju ditåt. Men vi har ju läst i böcker att vi ska följa stjärnan, det vet ni ju. Stjärna och slott. Vart ska vi gå? Vi följer stjärnan. De tre vise männen kom fram till Betlehem och när de såg det nyfödda barnet förstod de att det var honom som världen hade väntat på. De tre vise männen hade med sig gåvor till Jesus. Guld, rökelse och myrra. Josef, tänk att vår son är en kung och Guds son. Nu tar jag det till mitt hjärta och försöker förstå det. Maria och Josef var så glada över sin lilla pojke, som trots att han föddes i ett enkelt stall skulle växa upp och bli en alldeles särskild kung. Och det här, det var Bibelns berättelse om den allra första julen. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul.